Bis andere Lüfte weg. Kann man hier abfangen lassen. Ja. Nee. Kuppe, Kuppe, ich bin hier. Hä? Wir nennen es Arm. Kennst du Polo, doch Kuppe? Komm her. So ein Varför ras? Det är en falen heter den. Jag vill ha den. Jag tror att jag ska ha min hundbok. Ja. Nästan är det som att jag har den. Det känns att de kommer inte bli väldigt. Jo, jo, det är bara... Ja. Jag vill leka med dig innan. Jag slutar prata om det. Nu blir jag väntekänd innan. Nu är det jag. Ser du ut så här? Eller? Nu är hon så rädd längre. Nu blir hon vittad på svans. Det är roligt. Ja, vill du leka, Alice? Hä? Vill du leka? Nu börjar det inte bli kul. Alice, går vi? De blir jättearga på varandra, tror jag. Vad händer, Alice? Då får vi val! Han är verkligen i kärstad. Lyssna, du är alldeles för mycket på Sune. Det är hon och det är han. Nu blir de kära. Jag tror att de blir kära nu.